Nej. Men sen så ska man ska inte ta detta som att det är här man börjar. Alltså Kinga har gjort detta sen Kessan tog han. Men då får jag använda alla sina sinnen. Målbild, nos, hörsel, störningar i form av att vi är här. Just nu har han inte mycket nos. Dessutom har de stängt där. Har jag sett henne bakom buskarna? Mm. Jaså? Då tar han gården. Hans och Abbes specialitet. Vi springer inte där ut i skogen, det är så böket. Vi springer runt om gården istället. Hur var det nu? Vad fan var det nu? Jag vet ju var hon är, men... Det var ju här någonstans. Ja, men vad fan. Jag får komma runt om och kolla en gång till. Vadå nollhjärna? Ja, detta var ju lite spännande. Men där är du ju. Jag kan inte få den bilden in i huvudet och det låter den Nej. här inne. Helvete. Jag är sten. Ja. Här är jag. Hur var det nu? Haha! Jag är jätteduktig! Snacka om de där trötta. Ja.